kan jag känna lukten av min oduschade warrior, höll jag på att säga. Det lät inte så bra som... Okej, vart var vi då? Undrar jag om vi ska... Ska vi springa tillbaks och ta det där först kanske så att inte jag miss... Jo, men det kan vi göra. Vi dödrar dit. Och sen dit och så dit och så... Ja, det gör vi. Let's go, baby. Let's go! Hej! Off with... Yes, bra. Då gör vi det. Det var bra. Det var bra. Då gör vi det här. Yes, bra där. Snyggt. Vad hände här då? Grismördan 2023. Jesus Christ. Okej, se om det är folk här då. Här skulle jag nog behöva lite hjälp, tror jag. There we go. Tackar. Och vad är det jag ska lota den lilla racka? Den lilla rackabajsan. Bidrigt. Fire Giant var den som tog... Ja, det var det nog för mig också. Fire Giant var min värsta boss i hela... Alltså, jag var aldrig så arg. Och uppgiven. Och deprimerad. Alltså, Fire Giant besegrade mig. Det fanns ju några utmaningar. Som Radagon och Elden Beast och Malenia och... jag minns inte vad alla hette. Men det fanns ju några det fanns ju några legit utmaningar, alltså. Men Fire Giant... Han kan dra åt helvete. Han kan dra käpprätt åt helvete, kan han göra. Ta han. Jag är helt jävla värdelös, vet du det? Ja, vi fick han! Du är så jävla kung, mannen. Kom igen nu. Vad behöver jag för något? Jag behöver en shaman till. Sen slipper jag det här helvetet. Där har vi han. Let's go. Boom, finito. Har du varit och köpt någon chokladkalender än då? Kinder, not a sponsor by the way. Kinder är ju den... Det är den. Det är det faktiskt. Alltså det... Jag har tänkt på det här. Jag gjorde ju en choklad tier list i Elden Ring. Och jag har tänkt mycket på den. Och just Kinder. Det är lustigt att du tar upp Kinder, man. För jag tycker också Kinder är den bästa chokladen. Men... Det är ju lite grann på gränsen till är det ens en chokladbit. Är Kinder, är det choklad eller är det godis? Men Kinder, jag vet inte, är Kinder, är det en choklad eller är det en godisbit? Det är liksom så här. Jag vet inte. Åh gud, börjas det här jävla helvetet igen då? Jävla warrior, vet du, lycka till att tagga jävla questmobs. Du gör det inte! Jävla bitch. Åh, herregud, här kommer det ta 40 minuter för fan. Närmin. Got him. Nu så börjar det hända grejer här. Ska vi ta dubbeltrubbel? Nej, det ska vi inte, för jag har ingen liv. Jo, det har vi visst det. Det är totalt jävla superkaxig. Nu kommer jag nog få bite the dust här, boys. Ja, det där var ett misstag. Oh! Man kan inte vinna allt, eller? Det är så gammalt, det har ni hört mig säga förr. Man kan inte vinna varje gång. Det har jag sagt många gånger på den här kanalen. Okej, okay, det här gick actually mycket fortare än vad jag trodde. Let's go. Snälla rippa. Känner jag mig hemsk. Vi alla bara står och tittar på hon. Vi alla tre bara går och tittar på hon. Håller med, men du, The Long Night-avsnittet är mitt jävla favoritavsnitt. Fy fan vad det var coolt. Men också... Det är också ganska dåligt, jag ska berätta. Och så ser man hur mörkret kommer närmare. Och sen när de precis kommer in i lampljuset, i alla facklor, så är det liksom en så här 5 meter hög mur med undead som bara rullar fram. Och jag menar, om det är det här vi möter. Om vi möter en 5 meter hög jävla tsunami med zombisar. Alltså, Winterfell hade ju... Winterfell och deras jävla Unsullied armé och Winterfell hade ju fallit på 2 minuter. Så pop, så här var klart. Det är krig slut. Jag menar, det där kan vi inte besegra. Hur ska vi vinna mot det där? Det går ju inte. Så kriget hade ju varit slut. Så här, pop, här var klart. Men jag håller, det var också mitt favoritavsnitt. Det är ju lite deras curse. Men nu får du väl ge det. Hur länge har jag varit här nu? Jag behöver en jävla köttbit. Are you fucking with me? Det var min dvärg. Håller på att jobba på den. There we go, baby. Now we're cooking. Let's go. Se om det är någon här som kan hjälpa mig med den här då. Oj, vad fick jag nu för något? Battle Totem. Challenge
Åh, vad är det här då? Challenge a Tauren to Duel. Du, den ska vi göra. Hur lätt. Se om vi kan ta den här killen. Det här är lite av en big boy det här. Och vi är ju inte skitstarka, jag ska vara helt ärlig. Jag vill inte shitta på min egen grupp. Holy fuck, hur fan fick vi den här killen? Nej, jag fick inte huvud. Nej, det var inte den där jag behövde. Lol. Holy shit, har vi taggat en ogre? Vad är det jag ser? Har vi taggat två ogres? Vad är det? Vad är det mitt öga skådar? Det här är inte möjligt. Har vi tre? Nu tar vi lite för mycket här, va? Åh, gud. Åh, fy fan vad gott, Hampus. Jag gör det. Indisk mat, by the way. Not a sponsor, by the way. Du, en Coca-Cola-spons, det är ju... Det är legit, det. Det är ju... Då är man ju set for life. Nej, det är man inte, men... Nu behöver vi gruppera. Fan vad delar på oss hela jävla tiden. Den jävla pissgruppen. Dö inte en gång till nu. Jag loggar. Jag börjar gråta. Nu kör vi crystreamen. Nu crystreamar vi ikväll, boys. Jesus Christ. Vi nöjer oss med en Ica Basic sponsor här till att börja med. Du, man. Det är fan inget fel med Ica Basic sponsor, eller? Vet du att jag får hat i min familj och på mitt jobb, på min arbetsplats. För jag åt Ica Basic-korv. Jag tyckte, den finns ingen mer. Men de hade ju en Ica Basic-kokkorv. Som jag tyckte var jättegod. Jag levde på Ica Basic-korv med bröd. Och jag får så mycket hat för det. Bara för att ja, det var ju förmodligen inte hälsosamt. Det var ju kanske typ 0% kötthalt i de där korvarna. Men... Nu behöver vi hjälpas åt här, boys. Och så har ni gått och hämtat en jävla brute också. Ja, men snyggt. Riktigt bra spelat faktiskt, boys. Kan du kipa den här killen? Kan du kipa han? Snyggt. Fan, vilken jävla MLG mage vi har. Aldrig har jag tvivlat på de här killarna. Aldrig har jag tvivlat på den här gruppen. Vilka jävla kings de här är, alltså. Fy fan, vad kul att spela med så här bra människor. Vart är min grupp? Ja, de har sprungit ut ur grottan. Jag är ensam här inne. Vad fan fick jag för någonting då? Det där är ju klass mage. Use decipher the scroll with a comprehension charm. Who knows what magic it contains? Du, jag vet inte. Det kan jag säga. Gör det inte, din jävla idiot. Vilken jävla idiot. Vilken jävla idiot. Indisk mat eller kines? Oof. Ja, då lär jag nog fan säga kinesisk, alltså. Det är ju... Alltså, kinesisk mat. Not a sponsor, by the way. Men om det står... Om jag står så här över ett stup. Jag står så här över ett stup. Här har jag indisk mat och här har jag kinesisk mat. Och jag kan bara rädda en av dem. Då räddar jag nog kinesisk mat, alltså. Jag ska vara helt ärlig. Då räddar jag nog kinesisk mat. Åh, herregud. Hur fan ska jag kunna pusha level 20 ikväll, boys? Jag spelar en timme, ja. Inte gjort någonting. Svensk mat eller... Oh, nu Hampus, det där är svårt. Det där är ju svårt. Alltså jag är ju en matkille. Jag uppskattar ju mat. Jag vill jättegärna, jag vill hela mitt liv åka på en matresa. Och jag måste ju säga att i Sverige, vi har ju inte skitmycket häftiga grejer, eller? Vi har ju inte super exciting. Ska mat och så äter du Ica Basic korv. Ja, men man, lägg av nu. Åh, nu är finns en regel i den här chatten. Och det är inte snacka skit om Ica Basic korv. Falukorv, ja, men är det så... Är det något att hänga i julgranen, tycker du? Ja, men det är sant. Vi har ju falukorv. Det är sant. Fy fan vad gött att äta. Det är så jävla sushi och jävla ett halvt ägg. Är det pokeball? Är det det jag tänker på? Det är nudlar och så lite fläsk och så ett halvt ägg, ett sådär pocherat ägg. Åh! Jum i min mun! Ramen, yes. Hampus vet du. Fan Hampus, vet att du är min bästa viewer Hampus? Det har jag alltid sagt. Vegetariska, de är superjävla goda de. Ja, nej, ni ser ju, varför sitter ni och hatar på mig för? Bara för jag dissar svensk mat och så får jag hoppar ni på mig. Och sen går ni omedelbart och bara höjer kinesisk... Ni kan ju inte höja kinesisk mat.
Och sen hatar mig för att jag sänker svensk mat. Pölsa. Du, no joke, Lana. Pölsa är faktiskt delicious. Alltså det är ju... Det är ju vidrigt. Det är ju nasty. Men det är också fucking delicious. Pölsa, potatis och rödbetor. Nej, det här är lite tufft det här än. Vad är det inte det? Ska vi testa? Vi testar för fan. Ingen minns en fegis. Skärp det nu. Manjaman hade nog gått härifrån honom när han började spela WoW. Då hade han gått ifrån den här. Då hade han sagt, nej, den här questen är lite för svår för mig, hade han sagt. Och så hade han gått härifrån. Nej, inte riktigt så jag spelar WoW. Nej, inte riktigt så jag spelar WoW. Det är tre sorter rika basic korv. Ja, du, det stannar nog inte där, Manjaman. Pulsa är ju... Ja, det är fan vidrigt alltså. Men det är ju också delicious. Om ni förstår vad jag menar. Simmar över hit, lämnar in den där. Sen kanske vi drar tillbaks till lammkött. Ja, jag älskar. Det är ju tyvärr indisk mat. Det har nu Hampus bygger. Han gör ju ett starkt case. Jag märker ju att Hampus är ju team indiskan. Hampus är ju team indisk mat. Och ja, lammkött är ju fucking super delicious. Men alltså, är det lammkött eller hela jävla Chinese cuisine? Vad säger man? Nej, det är ju gott, men det besegrar ju inte hela kinesiska imperiet. Om vi säger så. Jag är team italiensk mat. Jasså? Du, där kan jag fan inte mycket. Jag kan... Pasta carbonara. Baguette köttfärssås. Men det lät riktigt exciting faktiskt. Shit. Vi gick från sushi och poke bowls och ramen och lammkött till baguette och kött förstås. Pizza. Oh, Hampus, han gör ett starkt case alltså. Undrar om Hampus ska få bli matordförande i den här YouTube-kanalen. Undrar om Hampus, om vi ska nominera Hampus till premiär, alltså matminister. Så när vi har vår första meet and greet, the fan meet and greet, då får Hampus stå för. Räkor, ja, jag älskar skaldjur. Inte så jävla musslor och grejer. Min flickvän, hon äter ju sån, hon äter så här blåmusslor. Så här. Och vi var ute på en jättefin, jättefin restaurang. Och så beställde hon blåmusslor och jag tänkte så här, jag kan väl smaka, sure. Jag menar, det är ju en jättebra restaurang. De borde ju veta vad de håller på med. Så jag smakade en av henne och jag, hela kvällen vart förstörd och jag var på jättedåligt humör. Det är så jävla nasty. Ett jävla springande, det är det jävla spelet. Det är kul. Det är content där då. Riktigt bra content. Nu känns det som att vi sprang in i en jävla vägg här. Den här jävla questen är säkert inte ens värt att göra. Nu kan jag vänta. Vi kan göra det här nu bara för att du är på väg hit, bullbarnet. Men det här är nog waste det här. Men du skulle ju kunna ta dina små jävla dvärgben och rappa på lite. Du behöver gå runt, bullbarnet. Kom hit. Följ efter mig. Herregud. Och det här är killen jag ska köra instanser med. Fy fan. Det här är killen som ska tanka vad min tank i instanser. Rimligt. Ja, nej, men det här är bra stream content. Det här är riktigt kul content faktiskt. Här borde vi oftare. Går det bra om vi spelar WoW lite oftare, boys? Tänker för att det här är så fantastiskt jävla kul. Ja. Vad vidrigt. Nu är jag så jävla redo med den här granaten, boys. Nu är jag så jävla redo med den här granaten, boys. Nu behöver bullbarnet sluta dansa och pay the fuck attention här. För missar vi de här tre en gång till, då table flippar jag det jävla skrivbordet. Nu är fokusen är på... Nu har jag späckat allt på fokus här. Nu har jag lagt alla mina points på fokus här. Här är varför man kommer till min kanal. Det här är riktigt bra stream. Nu har jag inte blinkat på typ 5 minuter. Alltså nu börjar ögonen börja bli torra nu. Jag orkar inte mer nu, snälla. Fan! Vet du vad vi kan göra, bullbarnet? Men vi skulle ju kunna springa bort hit till Darkshore. Det kommer ju nog ta en halvtimme att springa dit. Men här har vi jättemycket quester i Darkshore. Det kommer ta jävla tid att komma dit dock, men... Ja, kom nu. Vart är min paladin? Vart är min paladin-dvärg? Jag har tappat bort honom redan. Nej, men så bubblar du. Vad håller du på med? Du kan inte slåss i bubblan. Hahaha.
Ja, Leon Hands alltså. Jag ska behöva besegra honom 2 gånger. Ja, men så dricka en potta! Man pottar för fan inte en duell! Din jävla pissunge! Nu är du. Nu är du. Nu är du! Nej! Nej! Det var vidrigt. Så killen fuskar alltså. Han behövde bubbla, han behövde Leon Hands och han behövde en potta för att besegra the big boy. Holy shit, bullbarnet. Nu behöver du skydda mig. Nu behöver du skydda mig. Jag vill att du offrar ditt liv. Du ska dö före jag dör, okej? Okay? Är det förstått? Ja, kolla där då. Där är en av ditt folk. Det var ju din bror. Ja, vi har ju en kille bakom oss, bullbarnet. Vi har ju... Det är dina brorsor! Ja, kolla! Nu har han hittat hem, vet du. Ja, nu vart vi av med han. Hej då. Ser vi aldrig bullbarnet någon mer. Sisten till stan rutten potatis, by the way. Oh fuck. Oh fuck, hjälp mig! Hjälp mig, bullbarnet! Bullbarnet! Nu är du, bullbarnet! Nu luktar det riktigt äckligt där bak. Nu luktar det riktigt... Vänta. Ja, det luktar rutten potatis faktiskt. Varför dör jag för? Vilket jävla bajsspel det här är. Vet du att det här är ett jävla bajsspel det här? Nej! Snälla! Bullbarnet, jag kommer kicka dig i gruppen. Jag kickar dig i gruppen, säger jag. Jag kickar dig. Du tror att jag skojar, men nu blir kick. Ja, det blir kick alltså. Jag lovar. Jag svär att det blir kick. Du vågar inte. Du gör det inte. Du gör... Jävla! Ja, nu har, finns en plats i min grupp om någon vill spela. Har vi någon som vill köra? Varför får jag stryk för? Nej, det är klart att han bubblar. Det är klart att han bubblar, vet du. Vilken jävla feg jävla idiot. Vilken feg jävla idiot, alltså. Vilken jävla trasig klass. Vilken jävla trak. Vilken trasig jävla karaktär. Okej, här nere kommer vi ha svin... Eller här nere, här uppe, kommer vi ha svin mycket quester. Kolla, vet du, där kommer han och simmar. Vad gör du där nere? Det finns ju en bro där du kan gå på. Det går ju mycket fortare. Så, tar du den här questen här nu. Kom hit nu. Herregud. Big Boy har fått det till. Jag spelade för att jag skulle slippa det jävla eländet. Ja, får man vara i grupp med bullbarnet, vet du. Ta den där questen och så följer du efter mig nu. Ska pappa visa. Tar vi de där questerna. Kan vi ta den här brädan här? How are you? Jävlar i helvete vad vi har questen nu, boy. Boom, let's go. Då så, tog jag bara cirkus 1,5 timme. Men nu kan vi börja spela. Det här är level 10 krabbor, bullbarnet. Så du kanske borde vara lite försiktig. Åh, de här är level 20, de här. Jävla skithål! Åh, gud vad trött jag blir. Åh, gud vad trött jag blir. Holy shit, vad han slår hårt. Hur kan han slå så hårt? Hur kan han... Varför får vi stryk av en krabba för? Varför får vi stryk av en krabba? There we go. Got him. Got him. Kan jag charge upp på det här berget? Defy all the fucking loss of fit. Ja, behövde jag inte göra.
Du försöker inte ens, de här är mina. Get the fuck out of here. Vad var det jag nyss sa? El Pompas alltså. Okej. Okej. Son of a bitch. Parry. Det var en bra idé att spela Warrior. Fantastiskt bra idé. Ja, kul. Riktigt bra jävla idé att spela en jävla Warrior måste jag säga. Tack för det jävla tipset. Men gud, jag dör mot ett jävla fudging monster. Nej. Vad är det där nu då? Vem är det som skjuter på mig? Det är den här jävla bitchen. Ja, en level dödskalle? What the fuck? Ja, men du giddrar ju med Sohan ju för fan. Och det kan jag berätta för att det gör du inte. Man giddrar inte med Sohan. Snälla Jesus. Snälla en gång Jesus. Snälla. Tack Jesus. Ja, men lägg av nu manja. Det där är, det börjar bli gammalt det där nu va? Hur länge ska du mjölka den där då? Nej, kom inte hit eller vad håller du på med? Försvinn härifrån. Delman is the hater. Ja, yeah, du är hated. Så get the fuck out of here. Get out of here. Kan jag ta en sån där eller kommer jag få två? Fan vad jag är duktig. Hur lätt. Nu är du klar med den här questen före mig, bullbarnet. Då har aldrig mer party med dig. Aldrig mer kommer jag bjuda in dig i min grupp. Och jag måste fan få en tvåhandare. Så jag fattar inte hur jag kan vara level 16 och inte ens ha en tvåhandare än. Vad är det? Det var vidrigt. Hur fan är det möjligt? Jag måste få tag på en tvåhandare. Kan vi snälla lösa det här, bullbarnet? Kan du... Vad händer här? Jag tar inte den om jag kan. Ta det lugnt. Jävla fegis. Killen bubbla, vilken fegis! Åh, vilken fegadin. Är det du det? Jag trodde du var en paladin, ja. Men du är ju en liten fegadin. Ja, nu är jag klar, bullbarnet. Så jag drar vidare, ja. Du kan ju komma ikapp mig sen när du... Boom, bitch. Jo, men det är bara en quest. Jo, vi går upp här. Följ efter mig nu. Var tyst. Nej, inte krabbor. Krabborna kan dra åt helvete. Och är det du eller jag som är... Är det du eller jag som är ledare för den här gruppen? Ja, vad lustigt. För på mitt porträtt ser det ut som att jag har en liten kungakrona. Så, du skulle kunna shut the fuck up och följa efter mig. Nej, crabsen kan dra åt helvete. Jag trodde att jag spelade... Jag trodde att min partymedlem var en klass som kunde heala, men jag hade tydligen fel. Vad behöver vi här? Ja, vi behöver plocka svampar. Ja, yeah, nu hittade han sin heal-knapp. Nu hittade han healing-knappen, boys. Så här, nu har han lärt sig spela paladin. Det ska nog bli en paladin av dig sen när du har vuxit upp, bullbarnet. Det ska nog bli en paladin av dig. Okej, vi måste plocka svampar. Vi skiter i att de här gör... Vi låter dem döda och vi plockar. Fan, nu kommer hon att plocka alla jävla svampar ju. Döda fort. Nej, så spanar den till. Are you fucking with me? Vilken jävla... Jag tror legit att våran bästa chans, bullbarnet, är att inte döda någonting. För varenda gång vi kommer i combat så kommer någon annan jävla pissunge att ta svamparna. Så jag tror att vi lär fula oss faktiskt. Bara stå och vänta på svampar och låt de andra. Du slukar ju. Ja, det är för fan klart. Det är ditt enda jobb. Det är ditt enda syfte i den här gruppen. Ditt enda syfte är att hålla mig i liv. Det är därför du får spela med mig, bullbarnet. Nej, dog du? Det är riktigt dåligt faktiskt. Ja, det hade inte jag gjort. Ooh, too slow. Okej, nu är jag klar med svampar, så nu kan jag hjälpa dig. Den här kommer spana snart, för du borde stå här och vänta på den här. Ja, yeah, snyggt. Ta den där och så. Gör det. Skynda dig. Spring på benen. Måste springa mycket fortare. Fan, vad du är kung på det här spelet. Aldrig har jag tvivlat på dina WoW-egenskaper.
Den här kommer spana snart också, tror jag. Ta den. Snyggt! Ja, du behöver en till. Nice. Puh. Nu är det nog fan någon av de här, tror jag. Ja, här. Åh, fy fan vad kung jag är på det här spelet. Shit, vad jag... Har jag alltid varit så här duktig på tv-spel, boys? Ja, fan alltså. Det är lite skrämmande, faktiskt. Herregud, vilket kaos. Varenda questområde man kommer till ser ut så här. Åh, jag älskar när det är quester man bara ska döda. Så det inte är något man ska behöva loota. Loota questet tar sån jävla tid, men döda questet går så jävla fort. Vart är min paladin någonstans? Vart är min paladin? Ja, där är du. Du är så jävla liten. Jag ser, jag tappar bort dig. Så, fort går det. Boom, let's continue. Ska vi testa några krabbor? Ja, vi gör krabbor och... Ja. Du är fan inte så dum som du ser ut, eller? Fan, jag visste att jag gjorde rätt som bjöd in den här killen i min grupp. Aldrig har jag tvivlat på den här killen. Jag vet att du gärna vill ju gärna ta fler än en krabba, men kan vi ta det lugnt, okej? Okay? Kan vi snälla ta en och en? Jag vet att du brukar ju vara lite... Hila mig! Vi går ner och lämnar in den här. Går ner här. Nej, vi gör så här först. Kom här, följ efter mig. Det är jag som är boss. Jesus Christ, vad den där magiken gör skada. Påminn mig och inte hamna på hennes dåliga sida. Jesus Christ. Holy shit, magiken skjuter typ en spel på dem och de dör. Vad fan är det som händer? Hur kan de ta så mycket skada, Bullbarnet? Vad är det som händer? Varför monstren bara försvinner? Jag tror vi valde fel klass, Bullbarnet. Jag tror vi valde fel klass. Nej, det hade vi aldrig klarat själv. Okej, okay, de här droppar en quest. Vad ska vi göra här nere? Vi ska bara explora och sen döda. De här droppar en quest också. Okej, vi testar döda några sådana här. Se om de här kan droppa en bok som vi ska lämna in i Ironforge. Vi testar döda några stycken. Se om vi får den. Men jag vill inte spendera hur mycket tid som helst här. Kom igen nu. Tre till, sen droppar han. Mark my words. Nu har jag det där on record. Nu har jag det där på stream. Tredje monstret från och med nu. Då droppar boken. Här har vi han då. Tredje. Boom. Called it. Fucking bitch. Okej, då drar vi... Vad fick vi quest? Mathystra Relics. Ja, vad fan får vi dem då? Vi får dem högst upp. Åh! Orkar vi bry oss om det, Bullbarnet? Orkar vi springa högst jävla upp i kartan för att ge mig ett tvåhandat svärd? Det var en trick question. Det är för fan klart vi gör. Undvik de här krabborna. För Guds jävla skull. De ser små och svaga ut. Men believe me. De är... De är sinnessjuka.